En av de stora plussen förut med HTC One var ju Boom Sound, alltså att den har stereohögtalare på telefonen på framtiden. Och det har ju HTC One M8 också. Och jag skulle nog säga att ljudet är ännu ett snäpp bättre än på föregångaren. Svårt att höra på filmen, men det här är väldigt bra. Det finns både bas och mellanregister och en bra diskant som inte frätar ut. Funkar jättefint.